Hej och välkomna till det blåsiga avsnittet. Mitt namn är Niklas Wersén, jag arbetar som naturfotograf och idag så blåser det extremt mycket här på Östgötaslätten. Jag har till och med tagit lä här. Så idag trotsar jag blåsten som har varit i några dagar nu faktiskt. Och istället ska jag gå in till studion en bit bort här med en massa vackra vårblommor. I've been searching, follow every step, every road, every single trace. Glad påsk måste jag också önska er alla där hemma. Snart kommer jag gå in i studion, alltså i mitt kontor kan man väl säga. Och där inne så ska jag skapa de här high-key-bilderna av alla de här fina vårblommorna som jag har plockat. Det är krokus, det är lite blåsippa och massor andra trevliga små gynnare. Jag kommer ju jobba väldigt kreativt då. Det gäller att få ihop kompositionerna på ett bra sätt och göra så att exempelvis krokus funkar väldigt bra med lite snygga fjädrar som jag tagit fram här också. Så det här blir ett påskavsnitt med vårblommor som du kan göra inomhus. Om det som i det här fallet blåser extremt mycket ute, eller om det regnar, eller kanske för er längst upp i norr snöar väldigt mycket, då kan det här vara bra att gå in i sin lilla studio och arbeta med. Härligt, då har vi kommit in på kontoret och min lilla studio här, och en del av er kanske känner igen bakgrunden från tema torsdag. Ja, det stämmer, tema torsdag spelas in här inne också. Men nu ska jag sätta mig här och börja att arbeta med de här vårblommorna. När jag jobbar här inne i studion med de här vårblommorna och fjädrarna som jag ska arbeta med idag, så jag arbetar jag som ni ser här bakom med en bakgrund, en vit reflektor som bakgrund. Bland annat, vi kommer till det lite senare här, vad jag använder mer för prylar för att göra de här bilderna så bra som möjligt. Ett makro behöver du ju givetvis. Det här är Sonys 90mm 2,8. Kan gå väldigt nära mitt motiv med det här makrot eftersom det tecknar en till en makro. Sen är det ju det här att du vill ju kunna ha ett så lågt skärpedjup som möjligt, eftersom du inte vill ha med bakgrunden. I det här fallet den här reflektorn här bakom, den har ju lite struktur i sig. Och den strukturen vill du ju inte ha med i bilder, för så kör vi med så kort skärpedjup som möjligt. Gärna 2,8, 1,4 någonstans där. Det beror ju på vad du har för kamera och objektiv. Tänk på det också att om du inte har ett så här ljusstarkt objektiv, men du ändå kan komma ganska nära med närgränsen, ser du till att själva blomman eller vad det är du fotograferar mot en så här reflektor står ut lite mot bakgrunden, för då kommer du också bli av med den här strukturen som icke är önskvärd i våra bilder i bakgrunden. Nu har vi ju som ni kan se här den här krokusen som går i lila. Väldigt vackra blommor. Jag tycker att det är kul att arbeta med krokus för att de är ganska stora blommorna. Och då har ganska mycket struktur och härliga saker i bladen. Så när den är så här uppe
på den här bakgrunden. Jag har bara satt fast den med en liten klämma här uppe, så det är dags att börja fotografera. Och ljuset som kommer bakifrån här, det är vanligt dagsljus. Det är ganska soligt ute idag, men som sagt blåser extremt mycket. Men med den här solen så behöver jag inte ha något artificiellt ljus bakom. Annars så skulle jag gjort det, då skulle jag ha någon ficklampa eller något liknande som lyser upp den här blomman bakifrån. Ni som har varit med ett tag på den här YouTube-kanalen, ni kanske har sett avsnittet när jag jobbar på ungefär samma sätt som jag gör idag, fast jag då arbetar att fotografera höstlöv. Har du missat den videon, så lämnar jag en länk här uppe som du kan trycka på. Så kan du gå in och kika. Det är väldigt speciellt där. Man får fram former och strukturer väldigt bra när man gör den här tekniken mot just höstlöv. Krokus i all ära, de är ju väldigt fina som sagt att arbeta med. Kommer också i många olika färger, vitt och gult och vitt och lila som i det här fallet. Blir väldigt snyggt på bild, men nu är det ju påsk också, eller hur? Och då får vi inte heller glömma bort våra fjädrar. Så vad jag gör egentligen, det här är inga riktiga fjädrar, det här är artificiella fjärilar. Fjädrar. Inga artificiella fjärilar i den här produktionen kom till skada, jag lovar er. Utan det här är vanliga fjädrar, inköpta, artificiellt gjorda helt enkelt. Men vad man kan göra då som är lite kul, det är att man helt enkelt blandar. Så man tycker och känner att det blir som en fin komposition och fina färger och att de funkar bra ihop. Och sen fotograferar man dem helt enkelt genom att sätta upp den på bakgrunden här. Eller att fotografera dem direkt på ett vitt bord. Så jag gör båda delarna här. Både med den här reflektorn här i bakgrunden och reflexskärmen. Och sen här på bordet. När jag jobbar på bordet på det här sättet så använder jag den här bakgrunden som en hjälp till att bli av med alla kontraster. Det vill säga helt enkelt lägga de här blommorna och fjädern helt i skugga så att det inte blir en massa olika kontraster i bilden. Men då blir bilden ganska tråkig och så här. Men vi kommer att jobba, eller vi jobbar rättare sagt med high key idag. Och när det är high key så gör det ingenting att de här att bakgrunden bränner ut, att det blir vitt i bakgrunden. Vi vill faktiskt uppnå den effekten eftersom vi arbetar som sagt med high key. Om man däremot kan vara bra att göra är att få lite extra struktur i de här motiven som vi har framför oss, att de blir lite mer intensiva i sin framtoning mot bakgrunden. Och vad man kan göra då är att arbeta med artificiellt ljus också, inte bara ljuset som kommer bakifrån här. Om du gillar de här avsnitten som du får två gånger i veckan fullproppade med fotoinspiration, gratis tips och råd och teknik, då tycker jag absolut att du ska prenumerera på
på den här kanalen. Det gör du enklast genom att trycka på prenumerera här nere. Glöm heller inte att trycka i den här lilla ringklockan så du kommer att bli påmind varje gång det sker något nytt på den här kanalen. Dessutom får du heller inte glömma att gå in och prenumerera på mitt nyhetsbrev. Det gör du enklast genom att trycka på länken som jag lägger upp här uppe. Du kommer att få nyheter rakt ner i din brevlåda en gång i veckan. Allt nytt som händer på den här kanalen och nyskrivna artiklar och så vidare. Dessutom håller du koll på alla mina fotoresor, workshops och kurser som jag har via mitt företag Fröstad Naturfoto. Jag tycker jag har fått några riktiga härliga bilder idag, bland annat den här då, som är väldigt kreativ, och den här utfrätande high key-känslan i bilden som jag tycker om så mycket. Att det blir rent grafiskt, det är någonting som jag verkligen uppskattar. Som ni ser har jag tagit en hel del bilder, och det gäller mycket att man testar sig fram. Sen kan det hända att man får gå in och beskära bilderna i efterhand en aning, och då är det ju bra om du har en så bra kamera som möjligt, eller så bra kamera ska jag inte säga, så många megapixlar som möjligt i kameran, så att du verkligen kan knapra ner bilden och beskära den utan att det påverkar bildens kvalitet så mycket. Men jag tror jag har flera keepers faktiskt från idag. Härligt! Jag tycker det är väldigt roligt att arbeta med de här olika installationerna så här inne i en studio, för det gör att du måste tänka väldigt kreativt och få ihop kompositioner som funkar bra med varandra. I de här fallet då med påskinspirerat tema med krokus och så här små fina fjädrar på det här viset som man kan sätta upp så här med en liten klämma. Otroligt roligt att arbeta så här. Om du inte har gjort det redan, gå ut och hämta hem blommor. Plocka lite blommor som du har i trädgården. Gå in i en så här studio och sätt upp det på ett bra sätt. Det behöver ju inte vara en sån här bakgrund. Du funkar med ett A4-papper också, liknande, att du sätter upp det. Tillför ljus och sen börja vara kreativ med din fotografering i studion. Jag hoppas nu att ni har funnit fotoinspiration att göra det här. Missa nu inte torsdag, då är det tema torsdag. Då ska jag presentera en produkt där som har förändrat mycket för mig när det kommer till just säkerhetskopiering. Och det kommer det göra för dig också, det kan jag lova. Missa inte det här, vi hörs på torsdag. Ha det nu bra, så hörs vi. Hej då! I've been searching, follow every step, every road, every single trail.